Har du någonsin tänkt att facket borde mer aktivt engagera sig i klimatomställningen på arbetsplatsen? Har vi på DIK tänkt på det, Agnes? Vad säger du? Ja, men absolut. Det har vi. Vi har faktiskt jobbat under en tid med att ta fram en ny lokalfacklig roll som heter klimatombud. Vad innebär rollen som klimatombud? Ett klimatombud är ändå en ny lokalfacklig roll som man har ute i föreningarna. Som helt enkelt jobbar med klimatfrågor och hur man som medarbetare själv kan påverka vilken klimatavtryck man gör på sin arbetsplats. Okej, vad gör man då praktiskt som klimatombud? Ett klimatombud kan jobba med många olika typer av arbetsuppgifter. Och det är liksom stort som smått så länge det förbättrar arbetsplatsens klimatavtryck. Så det kan vara även små saker som att se över återvinningen, ändra glödlampor så att det blir till LED eller köpa Fairtrade-kaffe till köket. Välja långsammare eller miljövänliga transporter. Mm. Även så isolera fönster, sådana saker som kan påverka. Okej, är det bara små saker eller finns det också mer större åtaganden som klimatombud? Jättebra att du säger det. Det finns väldigt många olika sätt man kan påverka och även på större nivå när man känner sig lite mer varm i kläderna i den här rollen. Och det kan ju gälla saker som liksom titta på rutiner som man har på arbetsplatsen. Det kan vara investeringar som görs, att byta elavtal till mer förnybar el. Men även att förhandla saker som gratis kollektivtrafikkort eller hyrcykelpool till anställda på sin arbetsplats. Det finns mycket man kan göra. Ja, det här låter ju väldigt spännande. Är det så att, hur gör man för att liksom representera sina kollegor på arbetsplatsen? Ja, alltså det är ju viktigt i den här rollen att man inte bara är en frispelare i det här. Utan att det är en facklig roll som man representerar sina kollegor. Så det är viktigt att liksom ta in kollegornas feedback och deras tankar. Till exempel via olika typer av workshops eller enkäter eller olika sätt så att kollegorna själva kan få tycka till. Sen kommer det ofta så att när man väl har den här rollen så kommer kollegorna mer naturligt till en att prata om de här frågorna. För att det helt plötsligt finns en person att gå till. Men en fråga som ofta kommer upp är ju hur och varför vi ska agera fackligt i klimatarbetet. Vad säger du, Tamim? Ja, alltså det vi måste komma ihåg är ju att klimatomställningen och den småskaliga arbetet som man kan göra lokalt är enormt viktigt för medlemmar men också allmänhet i stort. Att det går att göra saker på till exempel sin arbetsplats. Saker som inte behöver vara jättestora heller, precis som du var inne på, Agnes, under inledningen. Det som vi också behöver komma ihåg är ju att klimatfrågan är både lokal men också global och att det hänger ihop på ett naturligt sätt. Därför ser vi att DIK som fackförbund tillsammans med sina medlemmar kan göra mer på det lokala planet, på arbetsplatsen och göra just den här småskaliga omställningen som är så viktig och avgörande. Ja, men verkligen. Men kan vem som helst bli klimatombud? Ja, alltså alla som har ett engagemang i klimatfrågan kan ställa upp som klimatombud. Det är viktigt med engagemanget och det är en ny roll. Det är en ny roll att vara klimatombud så det kräver en del dialog internt på arbetsplatsen. Och den dialogen ska man då ta med den fackliga organisationen lokalt. Och sen får man tillsammans då skapa dialog med arbetsgivaren om att då införliva den här rollen på arbetsplatsen. Ja, men och det, jag tycker att det är också så himla roligt att den här rollen bygger på engagemang. Att det är våra medlemmar, det är ert engagemang som gör att den här rollen är möjlig. Ja, precis. Och det är ju det som är syftet. Det ska vara enkelt, det ska vara görbart och det ska kunna göras inom ramen för den fackliga tiden. Och där kan det ju också vara bra för er medlemmar att veta att vi på DIK såklart stöttar i det här. Jag och Tamim finns tillgängliga för att liksom coacha specifika arbetsplatser som vill jobba med det här. Ta ett möte, olika sådana saker. Men vi har även liksom en utbildning som kommer ges för de som tar rollen som klimatombud.
Vi har ett klimatnätverk som är viktigt att liksom, ni medlemmar som är engagerade i frågan tillsammans hjälps åt och får höra varandras erfarenheter och situation. Och sen såklart kommer vi ha inspirationsföreläsningar också. Mm. Och det här med klimatnätverket, det är ju liksom, det är ju redan igång. Så det är bara att gå med. Och vi vill gärna att ni går med redan idag så att vi får ännu mer input. Och visst blir det enklare också med ett klimatnätverk. Också syftet att man liksom ska kunna tillsammans diskutera. Tillsammans kanske prata om olika aktiviteter man kan göra på arbetsplatserna. Och ha den typen av mobiliserande aktiviteter också. Visst är det tanken med klimatnätverket? Ja, precis. Klimatnätverket ska ju vara ett sätt för oss att snabbt kunna nå er som är engagerade i klimatet så att era tankar kommer med in i hur vi jobbar. Och ett sätt för oss också att kunna liksom snabbt plocka upp att alltså, på den här arbetsplatsen behöver de hjälp med det här. Den här workshopen kanske vi kommer ut och håller för er och för alla era medarbetare. Eller prata med chefer, vad som nu liksom krävs där. Och en stor del av det här nätverket handlar också om att det är en möjlighet för er att bolla med varandra, få energi, öka upp engagemanget tillsammans. Och den som lyssnar på det här, hur tar man då kontakt med oss? Hur ser man till att ingå i det här nätverket? Hur gör man? Ja, nej men, på dik.se/klimat så kan ni läsa mer om allt vi gör kopplat till klimat och klimatombudsrollen. Sen finns även våra kontaktuppgifter här. Hör jättegärna av dig till mig eller Tamim och prata om just din arbetsplats och hur ni kan göra. Och såklart gå med i klimatnätverket. Jag tycker det är så himla roligt att vi är igång nu. Verkligen. Vi har ju varit igång en period nu så det känns verkligen roligt. Och vi har väldigt många engagerade medlemmar där ute som vill få mer inspiration och som vill komma igång på riktigt också i rollen som klimatombud. Det är väldigt roligt faktiskt. Ja, så fortsätt engagera er. Fortsätt höra av er. Vi blir lika glada för varenda mejl vi får om det här. För det är så kul att se allt ni gör där ute. Ha det så fint så länge. Tack. Så hörs vi. Tack ska ni ha. Hej. Hej.